Varsågod. Börja. Mm. Ja. Väldigt viktig match för båda lagen. Vi har haft tyngre period. Vi kommer ju att se från seger senast. Vi startar matchen på ett ganska bra sätt. Vi ligger rätt i positioner, vill egentligen locka fram Öster, försöka ställa om lite. Vi lyckas med det. Har några halvchanser, något friläge med Ricky som han tyvärr bränner. Egentligen är man ganska nöjd med första halvlek fram till att den frisparken kommer då. Sätter igång den ganska snabbt, står och sover lite med spelare. Det är ett inlägg och tillpassad situation där. Dragan är ganska stark när han är felven där och våra mittbackar generellt har det svårt med honom idag. Framförallt får mer eller mindre vända upp och jobba in returen på något sätt. Ja, det är psykologiskt tungt, 1-0-målet inför halvlek. Vi säger det alltid, vi skapar ett par lägen så att man nästan ska ha något mål i alla fall. Framförallt kanske på något frilla Erik jag har där. Och ska försöka trycka på ännu mer och då upplåt går man ut andra halvlek med en god tro och då kommer den straffen. Bra för Öster, dåligt för oss. 2-0, så lite luften ur, varmt där ute, ska börja jaga boll liksom, det blir tungt. Och resten såg ni själva med egna ögon. Det var lite lättare för Öster att spela fotboll och lite tyngre för oss att ta oss igenom matchen. Så att, säga grattis till Öster, en bra genomförd match i slutändan och vi får åka hem med noll. Tack. Christian? Ja, tack. Jag är jätteglad för vinsten såklart. Både för poängen och för att ha vunnit hemma och allt. För oss handlar det idag om att acceptera förutsättningarna. Vi ligger där vi ligger. Det är varmt som tusan. Det är två lag som jättegärna vill ha poängen och vi möter ett fysiskt väldigt starkt och stort lag. Så att det är vad vi är noga med och det tycker jag att vi gör fullt ut. Vi gör absolut inte vår bästa spelmässiga fotbollsmatch. Men det ber jag inte om idag, utan de förutsättningar som är de jobbar vi efter. Och det syns tycker jag första kvarten, första 20 att det ser inte riktigt självklart ut, det är lite tveksamt så här, och man spelar inte riktigt, det lyser inte om spelarna kan man väl säga den första kvarten i alla fall. Och där har ju Norbin som han vill säga här någon farlig chans. Men vi har också en dubbelchans där med först Emma Hellskott som målvakten räddar och retur som går ut till David som går över. Så att det var väl åt båda hållen. Men jag tycker att vi gör det vi ska. Alla jobbar stenhårt i sin position. Vi är noggranna. Vi bjuder inte på någonting och vi använder kanter på ett bättre eller på ett bra sätt idag som vi skulle. Och så kan vi hålla forward centralt så vi har dem på plats. Och det föll väl ut och vi får ju det här målet som är ett mål som jag tycker att vi har förtjänat och jobbat ihop till. Ett litet slumpmål såklart, men det får man. Om man är på plats med många spelare i boxen så kan det trilla ner rätt någon gång. Och jag skäms inte för det, för jag tycker vi är värda det över allting som har varit. Och jag tycker också att vi är värda straffen, att vi faktiskt får en avblåsning med oss. För jag tycker att det är straff, men det har jag tyckt många gånger innan och vi inte fått det. Så att, det ger såklart en jättebra start på andra halvlek och precis det som vi behöver. Precis det som Norby inte behöver till det sättet att göra 2-0. Sen tycker jag att vi har en bra andra halvlek. Det tycker jag. Jag tycker vi är kloka, tycker vi är rejäla. Jag tycker vi gör det jobbigt för Norby där vi väljer att ha bollen längre stunder och låta dem springa. Vi flyttar dem från sida till sida. Vi gör också det jobbigt för oss ytterbackar när vi attackerar hela tiden. Simon Hell kommer med sin hastighet och Stefan och Kalle växer där ut i andra halvlek och gör det jobbigt för dem. Känns tryggt bakåt i andra halvlek också. Måste känna gick inte och vara speciellt orolig för försvarsspelet i andra halvlek. Och sen får vi också avsluta matchen med ett fantastiskt fint mål med en bra passning av Dragan och en läcker chip av Liren som han var värd att få göra. Så att på alla sätt en trevlig lördags eftermiddag om man hejar på Östers IF. Det är de flesta som sitter här. Fråga? Christian, det här med hemmakomplexet, att ni inte liksom lyckats vinna här hemma på Myran och det extra jobbigt att hantera mentalt inom truppen.
Nej, det har det inte. Sen fick jag höra att vi inte vunnit här sedan 1 september. Det är ju ett bra tag sedan. Så att det var ju otroligt skönt av den aspekten. Men hemma som borta, vi är där vi är och vi behövde de här poängen verkligen. Och jag skulle säga att det är en mogen spelad, klok spelad match där man den spelaren för att acceptera förutsättningarna för att vinna den. Kan det bli en islossning nu att ni... Ja, hade Dragan gjort för Jonas som man kallade detta islossning. Jag tycker att 3-0 är jättebra, men det hoppas jag ju att vi har suttit här och pratat om detta innan när vi tycker att vi har förtjänat mer och nu fick vi det med oss och nu fick vi göra mål och fick målen i rätt läge som gör att matchbilden svänger väldigt tydligt åt vår håll. Så att, hoppas vi kan växa för detta. Det kul att se, ska jag lägga till då med att de som kommer in, som en Dragan har inte spelat på Vietlän, kommer in och visar att han har tränat bra och gjort det bra utköpt och gör en bra match. Oliver och Pavic som spelar på lite, eller framförallt Oliver som spelar inom mitt fält, tycker jag också bidrar med det han skulle göra där inne med sin fot och sitt passningsspel. Så att vi fick ju ändra lite i laget inför matchen, och gör dem på ett bra sätt och det slår väl ut. Ja, tack. Tack. Det är fint.